God morgon. Åh gud, vilken basröst. God morgon. Nu har jag sovit i natt med de här och... Så, nu är klockan strax 11. Och klockan 11 så har jag ett möte. Och möte är typ mitt hatord, alltså, för det är så tråkigt med möten. Och man låter som den största tönten när man säger att man har möten. Om ni undrar varför jag torkar händerna på ett förkläde, så är det så här att igår så låg jag i min säng och bara, varför är det så fucking kallt i min lägenhet? Alltså varför är det så kallt? Och så sprang jag till fönstret och bara, det måste blåsa in härifrån. Ja, mycket riktigt. Så klockan 2 i natt så stod jag här i mitt fönster och bara, det blåser ju rakt in! Så då tog jag mina kökshanddukar, 2 stycken, och hängde över fönstren och stängde. Så att nu blåser det inte in längre. Så jag måste gå och köpa någon slags tätningslist och sätta fast. För att det bara, det blåser in så mycket. Och från det här hålet så blåser det också in, och det låter också, det bara... Det som jag ska få lära mig idag, det är nämligen ett jätteintressant litet möte. Det är nämligen så här, att när man gör videos på YouTube så finns det ju olika lagar och regler som man måste följa. Ah! För att man inte ska råka göra dold marknadsföring. Alltså det här handlar om när man gör branded content, som det kallas i medievärlden. Eller sponsrade videos, som det kallas i mansmun. Eller vad säger man? Ja, hur som helst. Då finns det olika regler som man måste förhålla sig till för att inte... Ja, råkar göra dold marknadsföring. Och jag har ju självklart läst alla regler, men de är ganska, alltså de är inte så här, det är inte så här, du får inte göra det, du får inte göra så, men du ska göra så, du ska, det finns inga raka riktlinjer, utan det är så här, från din video så ska det gå att uppfatta att videon är ett samarbete med. Och det är ju liksom en tolkningsfråga, hur lätt uppfattar du? Om jag delar med mig utav en rabattkod, så tycker jag att det är uppenbart att det är ett samarbete. Men det är inte för alla människor. Så att det som jag tycker är att vara tydlig är inte tydlig för alla. Så att nu så ska jag få prata med en man som har studerat det här och som vet allt. Oh my god, jag måste visa er de här strumporna som jag har köpt. Det här är mina tår då. Så sitter de emellan så här. Och det är för att då särar man på tårna. För ni vet, det finns ju ben här inne i foten. Precis som i handen här. Och de trycks ju ihop utav skor hela dagarna. Och det är ju inte så våra mänskliga fötter är skapta för att vara. Utan de är ju skapta för att gå på marken liksom. Och ska liksom, de ska vara breda så fötter för att man ska kunna gå, ja men ni vet så. Men så när de är i skor hela dagarna och de är i strumpor och de sitter, alltså de, det är inte bra för benen. Så därför så kan man sätta på sig de här, typ, ja egentligen så mycket som möjligt. Så att man liksom kan sära på de här benen igen. Och dels är det ganska skönt, men också så ska det sända signaler upp i hjärnan och släppa ut endorfiner i kroppen. Så att jag tänkte att why the hell not? Jag köpte de här på eBay, det var typ, kanske kostade $1. Men man kan söka på typ toe separator eller något sånt där. Men herregud, nu börjar mötet. Det finns ju en marknadsföringslag i Sverige som är det man ska följa generellt. Och i den så finns det... Mer eller mindre liksom. Första mötet avklarat. Mycket bra. Klockan är 12:30 nu och klockan 13 så börjar faktiskt nästa möte med en ny företag, en ny samarbetspartner. Helt okej, okay. Det är jättebra. Vad bra, lycka till på det mötet nu. Så, det där gick ju toppen. Nu om, för nu är klockan 13:30. Åh, vad snällt, tack så mycket. Hej då. Ska vi titta tillsammans? All right, här är det som låg i påsen. Jättefin smink från Yves Rocher. Jag vet inte riktigt hur man uttalar det. Yves Rocher, eller jag har inte kollat. Jag har bara sett förpackningarna, de ser så fina ut. Roséguld, eller typ så här koppar. Ljus koppar, nästan guld. Men gud, vilken fin ögonsmink. Wow! Och sen här är massa nagellack från dem. Och här är från Rituals. Alltså för att den här presskontakterna är då PR-byrå åt flera olika varumärken. Oj, den här såg snygg ut. Det är någon pigment. Gud,
Gud vad fina grejer. Tack så mycket presskontakten Ives Roger och Rituals. Vad roligt. Ja, det jag skulle säga är att nu är klockan 1:30. Och klockan 2 så ringer en redaktör från Norrköpings tidningar. Jag vet inte ifall det är en tidning. Norrköpings tidningar, det låter som flera tidningar. Men hon vill i alla fall bara intervjua mig en liten stund. Så nu har jag en halvtimme på mig. Och jag sitter här och tittar på olika typsnitt. Dels för att jag vill ha lite nya typsnitt till när jag redigerar mina videos. Men också lite nya typsnitt till Hooked on You. Så det ska jag sitta och ägna mig åt i en halvtimme innan hon ringer, hon journalisten. Hej Sandra! Inga problem. Så, det gick jättebra. Nu så är klockan 2:30 och jag ska träffa min tjejkompis Alexandra och äta muffins klockan 6. Men det är ganska nära där jag bor. Det tar bara 20 minuter att gå dit. Så att nu 2:30, 4:30, 5:30, 6:30. Ja, men typ 3 timmar har jag på mig. Då så ska jag redigera 2 stycken videos. Och så tänkte jag också göra i ordning en liten påse med produkter till Alexandra. Jag blev så hungrig. Så jag ska göra lite sallad utav det som jag har hemma och steka några såna här så det blir lite konstig mat i och för sig. Alltså sallad med lite nuggets. Men så jag har lite kikärtor och en gammal potatissallad. Groddar, lite hummus och såna här som är goda. Och en tomat. Jag hittade en morot också. Nu ska jag fota en giveaway som ska upp på Instagram som jag gör tillsammans med jfr.se. Oj, jag håller på att ramla. Nu ska jag gå och möta Alexandra och vi ska gå och äta muffins. Jag har på mig lite små kängor, lite jeans. Ja, vem bryr sig? Men det ser mycket grönare ut nu, ja. I mina ögon här inne. Ja, men vad bra. Än vad du gjorde på kameran. För att förut så såg det verkligen ut som en smurf, så här helt smurfblått. Och det var liksom verkligen inte så jag ville ha det. Så jag bara, nu ger mig grönt. Så nu hade jag 2 burkar grönt. Ska du färga igen? Ja, en grön till som jag nog är i. För det här kommer bli blått. Jag har inte tvättat det här sen dess. Liksom, bara lite så tvättar jag det så kommer det bli blått. Så jag drar i en extra grön. Jag fattar. Min muffin heter lyxchoklad. Och din heter drottning. Nej, min är jättehård. Men det här är ju så värsta mordvapnet ju. Shit. Men det är smält choklad här i. Oj. Oj, alltså vad kallt det är. Det är dags för mig att börja använda vantar redan. Det är bara oktober, början av oktober. Det var jättemysigt att träffa Alexandra, men vi hade missat och kollat när det här kaféet stängde, så att de stängde jättetidigt och hon skulle ändå iväg och jag måste hem och redigera en till video, så att jag åt bara upp halva min muffin, men jag tog med mig andra halvan hem, så nu så ska jag hem och redigera video nummer 2 idag. Åh gud vad läskigt. Jag satte på diskmaskinen inne i köket. För att jag glömde göra det i morse. Och så glömde jag bort nu, alltså för det var en halvtimme sedan jag satte på diskmaskinen. Så nu bara hörde jag dunk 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 inför köket. Jag bara tänkte, alltså jag är ju så rädd och så är jag mörkrädd också. Åh gud vad läskigt det var. Så jag har haft en bra dag, fick träffa Alexandra också, det var kul. Det enda som är tråkigt med den här dagen är, jag har inget toapapper. Det är helt slut, vad ska jag göra? Jag har inte något hushållspapper heller. Jag har inga servetter hemma. Jag har ingenting. Vad ska jag göra? Det är lugnt nu. Men jag tänker att jag behöver liksom bajsa i natt. Ja, jag måste lösa det här. Tack så mycket för att ni tittade idag i alla fall. Vi ses imorgon igen ifall ni vill. Det var allt. Puss, puss, puss. Hej då.